liksom framme vid sista sträckan. Kallas för Arthurs Dunge, som blir en speciell sträcka den också. Den går otroligt snabbt i början. Du kommer in i dungen. Det blir signerat Lars Nordgren bland annat här inne. Mycket svängar, lite bök, lite stenar, lite hopp. Väldigt åkbart överallt. Tungan i munnen på rätt ställe. Ut ur dungen igen och sen så kör vi på returen tillbaka. Och det är snabbåk där också. Vi tror att det blir någonstans kring 6 minuter. Ni kommer få lite smakprov på detta. Och sen önskar jag er hjärtligt välkomna. Vi önskar er hjärtligt välkomna. Boysen bakpå också här. Till den 3 oktober. Som jag hoppas kommer att stimulera sydenduron. Och enduroförare överhuvudtaget. I den här 5-klubbars konstellationen. Till mer äventyr. Okej, vi kommer igen.